öar är utrotningshotade samhällen. De som tappar befolkning är nästan dubbelt fler än de som ökar sina invånare. Vad är det för fel på oss? Är vi inte bobara? Är det dyrt eller billigt att bo på en ö? Är det för många människor under en kort period och för få resten av året? Verkar ön orimligt långt borta, över hav med färjor? Blir man isolerad på ön? Är klimatförändringarna mer hotfulla när man bor ute till havs? Är vi illa styrda av människor som inte förstår våra förutsättningar? Det är dags att börja tänka om. För detta ändamål har bobarhetsverktyget utvecklats. Det är gjort för öar, av öbor, för öbor. Det är en mätare av vad som är attraktivt på en ö som bostadsort och vad som saknas. I stor utsträckning gör ni som bor på en ö jobbet själva. Ni är era egna forskare och era egna konsulter. Bobarhet är en metod som guidar vanligt folk öbor genom en öppen och tydlig och ärlig process. Resultatet kan bli en ögonöppnare för varje litet ösamhälle. Verktyget vill visa vad som verkligen är fantastiskt med er ö, men också vad som inte är det. Ni kommer att undersöka ert samhälle indikator för indikator. Vad är viktigt? Är det trygghet och integration? Är det kultur och samarbete? Är det affärsekosystemet? Att få styra sig själv? Den goda skolan? Vårljuset över ett klarblått hav? Ni måste göra ert varumärke känt, inte som en plats man kan besöka, utan som en plats man kan bo på. Ni är ett attraktivt samhälle och ni behöver se till att fler trevliga människor får reda på det. Frågorna om öns framtid är detsamma som de alltid har varit, men svaren är inte de samma. Låt oss hjälpa varandra att hitta dem.